Det går en massa lönnmålare lösa numera. Det är sen Servalack blev tixotrop. Det blir aldrig några spår att följa. Alltså, nya Servalack är tixotrop. Rinner inte, droppar inte. Hosta. Jo, den låter bra den där. Jo, doktorn, det var en sak till. Jag kan inte få ner penseln. Jag skriver ut en burk Servalack. Skriver jag ut. Varje lördag. Nya Servalack-burken är bred. Penseln går ner. Mm, det är fult att inte måla.